Potatis, ja. Ingenting är väl så självklart för en svensk som är van med husmanskost som potatis. Herregud, det äter vi nästan varje dag. I alla fall min generation var uppväxta på kokt potatis, stekt potatis, potatismos, pommes frites, potatisgratäng, pyttipanna. Ja, det finns ju hur mycket som en raggmunk. Det finns hur mycket som helst som man gör på potatis. Idag så hade jag tänkt att vi skulle göra rösti. Det glömmer man bort lite grann. Det kan vara en bra rätt när man har lite lagom många gäster på besök och vill servera någon typ av stekt potatis. Rösti, det är en schweizisk rätt som är ungefär som råraker. Man råriver potatis, utom till keso rösti, då tror jag att man använder kokt potatis och river. Men vanlig rösti, man river rå potatis och packar ihop den till en kaka. Man kan krama ur lite vatten och sedan steker man den några minuter på vardera sidan. Ett väldigt trevligt tillbehör till många maträtter. Man glömmer bort det ibland, så jag tänkte jag skulle göra en liten blänkare bara. Det är ju ingen märkvärdigt recept, men jag tänkte jag skulle visa hur man gör så ni kommer på att göra det också. Vi börjar med potatisen som jag redan har skalat. Det är ett vanligt rivjärn jag använder och den grova sidan som är enklast att riva på. En liten vitlök och lite salt är allt jag har i. Man behöver inte ha i någon kryddning alls, men lite salt är väl bra. Och det här räknar vi med till två personer, fyra potatisar är lagom. Det reglerar man själv hur mycket man vill ha. River det här grovt och när man har gjort det så kan man krama ur lite vatten. Det är roligt med sådana här potatisrecept om man tittar på amerikanska matvideos till exempel, så står det detaljerat hur man gör för att skala potatis, hur man kokar potatis och hur man steker potatis. Jag tror att de flesta av oss klarar av i alla fall att skala potatis utan anvisningar. Här har jag rivit all potatisen och sen kan man krama ur lite vatten som jag gör här. En del lägger in handduk och snurrar runt så att man kan få ur vatten. Om man har lite större mängd kan väl det vara praktiskt. Men jag tycker att det går bra att göra så här. Det är lite kladdigt, men det är enkelt att krama ur lite vatten. Och det gör att det steker lite bättre, men det går att göra det här utan att krama ur vatten också. Ja, jag slår bort det här vattnet, men på botten så ligger lite potatismjöl som man gott kan ha i, för det hjälper till att binda ihop. Man kan gärna använda fast potatis så blir det inte som en smet alltihopa, men det blir väldigt bra med även med mosig potatis. Den blir lite lösare då och bitarna blir inte lika väldefinierad, men det är också en smaksak. Kryddning, lite salt och sen så pressar vi en vitlöksklyfta för vi ska ha det här till lammkotletter och då tycker vi det passar med en liten fin vitlökssmak. Man hade kunnat haft i örtkryddor också. Lite peppar kan vara bra. Men allt det här kan man göra på känn. Det behövs egentligen inget recept. Ja, jag hade i lite timjan också. Jag hade nästan glömt bort. Det passar väl bra till exempel en lammkotlett. Men ska man ha det till något annat så kanske man vill ha en annan kryddning. Ja, så rör man om i det här och sen är matlagningen. Ja, inte hela matlagningen klar. Jag ska inte överdriva nu, men hela förberedelsen klar, för sen är det bara stekningen. Lite grann olja i stekpannan och rejält med smör. Om man steker rikligt med fett, alltså det fettet tar sig inte upp något mycket av potatisen, men det bidrar till att den blir knaprig i kanterna.
Och det är en av grejerna med det här, att det ska vara knaprigt i kanterna. Jag har tagit med hela det här bara för att visa hur enkelt det är. Man skrapar i sin potatis i stekpannan och formar den så som man vill ha den. Jag tycker att det är bra om man pressar ut den så att den inte går ända ut i kanten. Och så får man maka ihop den lite så den håller ihop. Jag har dragit upp farten på det här för det är inte så spännande att titta på kanske. Men ni ser, det är ganska lätt att forma och man behöver inte gå ända ut i kanten. Det blir också knaprigare av om man har en liten marginal. När det här börjar bli brunt i kanterna, då är det en färdigstek på den sidan. Det tar kanske 5-10 minuter. Man ska inte ha för hög värme så att det bränner. Och sen ska man vända på det här. Det brukar vara ett äventyr. Man kan ta ett lock och vända den på. Men jag gör på det enklaste sättet. Det är bara att peta över på en tillräckligt stor tallrik. Och sen så vänder man på det här. Snipp, snapp. Så var det klart. Och där har vi röstins baksida, eller vad man ska kalla det för. Första steksidan. Och sen är det bara att kasa över den i stekpannan igen. Och steka den på andra sidan. Tar vi lite kortare tid. Man kan kika lite under att den har fått lagom färg. Det här skulle jag säga är lagom färg. Den har blivit lite ojämn för den var väl tunnare på ena sidan. Men vad gör väl det? Det är ju bara spännande att den är lite knaprigare där än på andra ställen. När den har stekt färg så klipper jag den i bitar för att den ska vara enklare att servera. Men man kanske vill lägga fram en hel kaka. Särskilt om man gör den lite tjockare till flera personer så kan det vara elegant att lägga fram den på serveringsfat. Och var och en får ta så stor bit den vill ha. Men jag var lite praktisk här och klippte isär den i fyra. Inte exakt lika så. Jag klipper lite grann där det är redan har gått sönder lite grann. Och då blir det lite ojämna bitar. Men återigen, ibland vill man ha en stor bit och ibland vill man ha en liten bit. Så det tror jag blir väldigt bra det här. Det här är ju en jättegod potatisrätt. Och lite enklare att åstadkomma en råraker som man ju måste steka individuellt. Här kan man steka till, ja, lätt till 4, 5, 6 personer på en gång i stekpannan. Då blir den lite tjockare med knaprig på ytan och så krämig inuti. Här har jag stekt tomater i ugn och så tar jag det för att skrapa ihop dem. Halvtorkade tomater brukar man kalla det för. Och så använder jag resten av fatet när jag skrapar ihop tomaterna och lägger upp mina röstebitar på. Här är det några lammkotletter och sen de här tomaterna till. Det här smakar naturligtvis jättegott. Jag tycker ni ska pröva också någon gång när ni har någon lämplig rätt och vill göra någon lite annorlunda potatistillbehör. Tack för idag och så hörs vi igen. Hej så länge.